raka mig. Det är det. Bra, sen är jag klar tror jag. Minneskortet borde räcka till min G7X och jag har ingen aning om den är laddad. Den kanske är slutbatteri där borta ändå så. Vi får se. Nu kommer det lite roliga. Stoppa in den här i armen. Det gick bra. Det var värre med den här tröjan. Och den här tröjan. Det var inte kul. Varför viskar jag också? Frågor som jag ställer sig alltid. Har jag glömt allting nu? Den här är viktig också. Ja, då får jag gå nu i alla fall. Hej då! Ses sen! Det gick bra, det tog ungefär 10 minuter. Ganska kort möte faktiskt. Det var mest bara in och prata och sen ut igen. Så ja, med restiden, det var lite segt om med restiden. Det tog så lång tid. Varför så kort möte, men det var i alla fall gjort och det var sen bra. Så efter det så var jag på väg till Canon i Mölndal för att lämna in min 70D och hämta ut min G7X. Och som vi kommer att se lite längre fram där är att batteriet, det fick jag inte med.
Ja, och den är ny. Den går inte att, kan vi se här. Nej, jag hoppas att det löser sig. Det gör det garanterat. Äntligen har jag min G7X. Yes! Nu ska vi ut. Och nu ska jag in. Jo, jag ska hem. Fitto. Red Bull. Jag dricker inte Red Bull. Men det är nya och jag vill testa den. Min nya kamera. Mic. Sån här som är god att äta på. Och mitt paket. Det här kommer jag göra en unboxing på. Den här. Tveksamt. Men efter att han har gjort en unboxing på den här. Men jag kanske gör det, jag vet inte. Eventuellt en, nej, jag vet. Nej, jag har ingen aning. Jag är hungrig också, så det är. Det är svårt att öppna paket med en paket i hand. Jag behöver en kniv. Hoppas den här räcker. Haha! Nokia! Ni vet vad det är för någonting, för ni har sett unboxingen säkert. Om jag inte lägger upp den här tidigare, vilket jag tvekar om jag gör det, så är det okej, fine. Men i alla fall, jag visar inte det nu, för ni vet säkert vad det är för någonting. Så, där är mina saker. Vi ska testa den här i alla fall, det kan vi göra nu. Det ska vi absolut nu. Det var jävligt svårt att öppna den här skiten då. Äsch. Skiljer själva när jag är så kort där. Tejp. Här har vi den. Här har vi den. Jag minns inte säga vad det är exakt när jag gjorde en unboxing. Den där. Saker som man kan slänga eller spara, vilket som. Okej, då testar vi ljudet här. Så nu låter det. Nu låter det så här. Hej, låter jag bra? Jag hoppas det, för det är en ny mikrofon. Nu ska jag ha mat, jag är hungrig. Och sen ska jag testa en Red Bull-grej, och sen ska jag stämt rum, och sen ska jag göra en del saker. Bra. Åh, mitt finger. Det är ont. Nej, jag har redigerat nu ganska mycket. Jag har redigerat ganska mycket, 2 vloggar, och det är faktiskt ganska ambitiöst. Men jag kommer inte lägga upp det än, men när jag lägger upp det så kommer det bli bra. Ja. Okej. Okay.
Red Bull ger dig... Red Bull, jag är inte sponsrad av Red Bull överhuvudtaget, men jag är nyfiken. Den kom ut för några veckor, dagar sedan i alla fall. Och den luktar... Den luktar som Celsius Cola. Nej, den smakar inte som Celsius Cola i alla fall. Celsius Cola, personligen tycker jag smakar godare. Mm. Den här har en besk eftersmak, men... Alltså den smakar cola är typ 3-5 sekunder, sen går den till beska. Jag tycker Celsius, eller vanlig Coca-Cola håller med Coca-Cola-smaken, det är med jämn smak av Coca-Cola. Hela ut. Här har den eftersmak som en besk. Kan du rycka fram tassen till mig? Simba, samarbeta. Nej, du. Oj, han kissa. Nej.